Den är magisk, ond och hemsk magi. För farlig, för dödliga fingrisar som era. För 1000 år sedan så gav min kära vän Simon Petrikov sitt liv för att rädda den här dumma och ovärdiga planeten från att bli förintad. En fruktansvärd bomb var menad att översvämma landet med mutageniska hemskheter. Men med magikontroll över is och snö så frös Simon-bomben i sin flykt precis innan den skulle träffa marken. Där den befinner sig ännu idag. Idag, fortfarande redo att explodera. Men han själv kunde inte räddas. Fångad under den enorma bombens vikt gick den stackars Simon under. Lite hjälp! Och i sorgen över att förlorat sin herre så släppte den hemska kronan lös en våg av magi så vild och galen att hela jorden blev begravd i is i mer än 400 tråkiga år. Inget av det är sant, för magi är bara bluff. Pappa säger att de gamla falska profeterna använde billiga tricks för att kontrollera folket och för att få brudar. Typ 10 eller 12 feta brudar var. Nej! Magi är på riktigt! Damen, du har varit här nere för länge. Du kan väl bara låta mig... Stanna där! Annars använder jag den här! Damen, lugn med den här grejen! Jag är ledsen, men du måste dö! Åh nej! Den här gamla attans! Nu, Jake! Tillbaks till underjorden, din bäst! Förlåt, men jag måste rädda pappa. Förstöra världen snarare.